locket, gumman. Jo, ja, men älskling, om du vill inte ha locket så kan du ta din där och så tar du bort locket. Eller hur? Så kan man göra lite olika, vet du. Va? Nej. Jo, det går jättebra, gumman. Var det din hink, Elsa? Elsa, var det din hink? Nej, men tänk om någon kommer och tar den. Skynda dig och hämta den. Så, ja. Ja. Har du någonting i den då? Ja. Vad har du i den då? Vill du visa mig? Vill du visa mig? Ja. Ja. Ja, men vad många äpplen du har. Ja.